Imorgon åker vi till Paris. Det ska bli så jävla nice. Jag är så jävla taggad, men jag är också så fruktansvärt trött på grund av alla föreställningar och shit. Nej, men det är jag som bjuder Cornelia på den här resan för att jag fick pengar i födelsedagspresent. Jag har valt att bjuda henne till mitt Paris. Tjus. Frankrike betyder väldigt mycket för mig. Jag har alltid gjort. Dels började jag läsa franska på ett alla fall. Det är ett fint språk. Jag bara, ah, nice. Och sen märkte jag att vad fan farmor kan ju franska. Så började vi liksom försöka liksom lära oss tillsammans. Så det har verkligen varit våran grej liksom, att snacka franska med vänner. Mm. Men vi ska vara snygga. Det ska vi. Snygga på det. Sen jag har varit mycket i Frankrike under mitt liv. Och jag tycker att det är väldigt fint. Kanske för att det är en liten image som man har fallit för. Men också för att jag liksom är helt såld på språket. Och det är typ Frankrikes grundprincip. Att såhär, deras språk är bäst och störst liksom. Och då är det så här, om någon kommer och kan språket så välkomnar ju de 100%. Och det är ju tragiskt för de som inte kan språket. Men det är kul för de som kan språket. Vi ska till Paris. Vi ska till resa. On était tellement complices, on a brisé nos complexes pour te faire This is Paris, babe. Alltså, vi ska upp i den fucking tornet, jag skämmer. Jävlar, man ser den. Oh my god, det här är så. Oj, om fransmännen hörde mig, de skulle bara, köpa, du bor inte. Välkommen. Tack, tack, tack. Jag har bort Charles de Gaulle. Det känns som en lättestad. Jag önskar jag kunde staden bättre, älskling, så jag kunde visa dig, men... Pinsamt. Men gud, vilka turister. Nej, men gud, vilket hankarta. Kan mitt internet funka så vi kan dra en Google Maps? Ja. Oj, men gud. Oj, gud. Det bästa med att vi åkte själva eller bara tillsammans var att vi åkte med varandra. Det här är nog den finaste ingången jag har sett i hela mitt jävla liv. Alltså, hotell, du passar. Alltså, det var inte samma grej att åka dit nu som det varit innan, alltså, att jag var med familjen. För det här var helt annorlunda. Det här var ju såhär, vi hade allt ansvar, liksom, vi var varandra vuxna. Allt så, jag gråta. Vi kommer, tänder du alla lampor som vi gör. Och att vi var 100% romanstad och att vi var 100% romantiska och fett stereotypa. Vi var jätteromantiska. Nu står vi här vid Eiffeltornet, vi ska inte upp idag, men... Go on and wasting my time. Adding scars to my heart. Två stycken regnbågar. Som att de bara, det kommer två lesbians till Paris. Vi fixar två regnbågar. Alltså titta där, vad fina grejer. Jätteklyschiga, vi står omkring där bara. Kolla på huset, där är Eiffeltornet. Bonjour. The weather is better here than the. Yes. People are better. The culture is better. Okay, so that's good. I thought Swedish people were very nice. Ah, merci beaucoup. Jag vill bara säga att vi pratade ju med några och det gick jättebra till en början när vi pratade om allmänna saker. Vi bara, nice. Sen bara blir man jävla rassen, alltså, och bara, så vi måste bygga en jävla mur runt Europa, man måste respektera varandras kulturer. Det är inte för att jag kommer till er liksom och går in med skor i huset. Och vi bara, eller så accepterar vi flera kulturer och kanske blir lite mer allmänbildade och whatever. Ja, så han tyckte, han sa på riktigt ordagrant att vi borde bygga en mur runt Europa. Det var sjukaste, vi bara, oops, vi måste till museet Ossie, hejdå. Ja, men den var ju riktiga jävla så här Ralf Lauren snubbe, alltså jag orkar inte. Ja, hur som helst, det gick ju sådär. Nu ska vi till museet Ossi. Vi försöker släppa tjonosarna som att dumma i tjonon. Ja, de är så jävla äckliga. Med! Med! Vi ville bara se konst. Kan en konstnärskvinna få leva? Visa mig konst! Visa mig konst! Visa mig konst! Han pratade... Vad hans fel? Han har inte pratat så fucking länge så att vi kunde vara här nu. Vi kunde inte ens gå för att han pratade massa skit, var värsta rassen. Han bara, det är inte så min indier eller araber. Jag bara, du måste fucking dö nu. Ska jag halshugga dig med min rakhyvel? Som jag inte använder.
We were staying in Paris to get away from your parents, and I thought, wow, if I could take this in a shower right now.